Men var det ingen ljud i den där, va? Ja, det hörs lite grann, men det blir inte... Okay. Spenarna är väldigt tydliga nu. Ja. Och du tar chansen i det här läget? Ja. Ja. Det blir bara tre drag efter det. Jag flyttar fram benet nu. Sätt igång bara så häktar det. Ja, men sätt igång bara. Sätt igång. Dra igång maskin. Ja, ja. Men där måste jag hoppa det här. Jag lägger ner maskin. Ja, ja. Ja. Men det har tyckt rätt mycket med en nyhetsad också. Ja. Ja, det är det att jag har gjort det räknar varje gång jag hänger upp tappen. Jaha. Jag hänger med. Ja. Det måste vi ha. Nej, men då hänger jag i nummer för. Jaha. Du ser en räknare på kvällen uppe. Ja. Och på kvällen han räknar huvudet. Det är det går inte. Otroligt. Jasså. Han får reda på att det är 49 till 500. Och han kunde prata samtidigt. Jaha. Och han tränar så där då. Ja. Ja, just det. Men då får man ha in en rutin som man trycker i på samma ställe varenda gång. Men han tar in 5 stycken i hållet. Ja, ja. Och så trycker han. Ja. Det gör jag många gånger med. Det finns det att välja. Jag skulle vilja få dem som har bra uppsättningar för påtryckare och komma. Det första är att ha en sån här gång, då står de i den uppriktningen. Ja. Så kommer man in här. Ja, det
Men då ska vi ha som jag här, fast flytta lite längre. Och ena bort mot väggen där. Mm. Och då kan du ta dem när vi kommer i vågen där. Ja. I det håret. Ja. Men då kommer den i vågen. Ja. Ja. Det är ju inte det. Det är ju lite markigt. Jag låter att jag tar ut det också. Ja. Jag förstår att jag vill mäta dem när man får det. Ja. Och nu om det så kommer det fram. Oj, det kan ju ha varit upphållt detta, ja. Ja. Det var ju synd att den hittade. Vad heter det? Tappåkring där, eller? Ja, tappåkring. Ja, långa plats. Alltså, inte 50-50, utan 45, eller 25 vattnattar skulle jag. Jag tror inte att säga det. 50-50, så brukar det vara en viss motvattar i huvudet, tycker jag. I Vitland kan man ju titta. Ja, i telefonen. Ja, ja. Jag vet inte varför han har fastat under. Och kanske extra tredje. Jag tror den kom fram till fältet. Ja, ja. Det är ju kul. Och så gick för den här i början. Ja. Ja, jag hörde det. Både för att hon kom fram. Det kommer in. Det bara kickar med dem. Ja. Ja, ja. Jo, men det är ju bra att ha för att få in en mycket. Det kan bli lite fler. Det är inte nytta i samband med branden. Ja, ja, jag hörde det. Gå snett ner där och annars så ja, så får du bort det där. De har väl lite mer rull än de andra den där? Ja. Tätare. Den är nog på 20 i januari. Ja. Nu går du fram med benet. Ska du skona ryggen där för det? Gå ut tidigare ner, snett ner på låret så du tar hela, så slipper du dra så långt. Men, nej. Men det kommer här va? Vinklar du ner så går du ner så du inte går ut ena bint ut varenda gång va? Jaha, ni menar att jag går ut? Det går så. Ja, första draget. Jag går den, så går jag stora. Nej, utan första draget köper på hela bredden här. Ja, ja. Nästa okay. Drag. Istället för att egna av kanten här så försöker jag att jag tar ut mer så att jag tar så då. Ja, så jag ena ut. Och sen så. Ja. Så. Ja, då behöver du inte dra lika långt varenda gång va? Nej, precis. Jag gör så bra med det här. Majken är bra. Ja, då är det.